Är det inte så att assistansen är väldigt dyr? Alltså den frågan får jag väldigt ofta då, eftersom jag skriver och uttalar mig om det. Och då är första motfrågan är dyr jämfört med vad? I relation till vad är den dyr? Man kan göra som regeringen och bara peka på kostnadsökningarna. Titta, nu har det fördubblats utan att antalet assistansanvändare har fördubblats. Och så föreställer vi oss då att detta är någonting jättedyrt. Men det finns ju också saker i ett samhälle som inte har en prislapp. Det är så man traditionellt är det så vi tänker kring rättigheter. Mänskliga rättigheter har vi inte för att det är kostnadseffektivt eller för att det är en god investering. Utan mänskliga rättigheter har vi för att alla människor har en okränkbar rätt till vissa saker. Och om vi betraktar assistansen som en fråga om den mänskliga rättigheten att få leva på jämlika villkor med andra människor, skulle jag säga att det är en billig reform. Så att på det sättet så tror jag att när man stöter på det argumentet, är inte assistansen för dyr, så måste man alltid fråga, dyr i relation till vad? Är det inte så att man har alltid tyckt att den är dyr? Ett år efter att assistansen infördes så började liksom rösterna höjas då för att okej, det här kostar för mycket pengar liksom. Nu måste vi utreda vad det beror på. Och så att på det sättet, det här kostnadsfokuset som ju just nu då syns oerhört tydligt i debatten, det har ju såklart funnits med länge på många sätt. Det har väl inte varit lika tydligt. Nej, det har det inte. Det har blivit mycket tydligare. Och det gäller väl även flyktingarna. Ja. Och jag tror att liksom generellt så brukar man i forskningen om välfärdsstaten och offentlig verksamhet säga att på ett ungefär sen början av 1980-talet så har fokus i den politiska diskussionen förflyttats väldigt mycket mot hur mycket offentliga verksamheter kostar, hur mycket välfärd kostar, mot hur ineffektiv offentlig verksamhet är och så vidare och så vidare. Och samtidigt så har idealen för vad en bra offentlig välfärdsverksamhet är förskjutits. På 1970-talet kanske så handlar det om vad välfärdsverksamheter gjorde för att hjälpa människor. Vad det liksom, hur det påverkade människors liv. Men med 80-talet, 90-talet så har fokus förskjutits mot hur kostnadseffektiva offentliga verksamheter är. Hur pass bra investeringar de är och så vidare. Vad beror det på? Jag tror att det beror på att dels så tror jag att det beror på att Margaret Thatcher i Storbritannien och Ronald Reagan i USA, de argumenterade på det här sättet. Offentliga verksamheter passiviserar folk, kostar för mycket pengar och därför ska vi sänka skatterna och skära ner på välfärdsverksamheten. Och det här fick ju väldigt, väldigt stort genomslag. Samtidigt så hade vi då under hela efterkrigstiden och efter andra världskriget så hade vi haft en period när den offentliga sektorn hade expanderat. På något sätt så blev det som att de intressena i samhället som inte gagnades av den här politiken, det vill säga de här bemedlade människorna, de rika människorna som pengar fördelades ifrån, de utnyttjade ju den här möjligheten till att liksom förflytta debatten och för att få en politik då som mer byggde på
på en mindre välfärdsstat som kostade mindre pengar och som därmed krävde mindre skatter.